Hej hej och välkomna till en ny video. Jag heter Lukas. Han heter Lukas, jag heter G19. Yes. Yes. Och vad ska vi göra idag? Vi ska åka till en park i Väse. Ska vi göra? Vad ska vi göra där då? Jag ska hitta Lukas som vi ska leka i någon lekpark om det finns. Det finns ju säkert. Tror du det finns någon kul lekgrej där, Lukas? Någon gunga kanske? Ja, vi får se. Nu är vi i Vildaparken, som det heter, tror jag. Eller ja? Ja, tror jag. Och så här ser det ut. Det här är inte hela parken, tror jag. Eller är det hela parken? Ja, sen har vi cykelbanan där uppe också. Där uppe liksom. Där har vi det. Ja, så här har vi lite skrivningar och sådär. Så jag tänkte att vi ska åka lite. Ja, kör. Kör! Oj, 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 oj! Vill du åka hela den farliga, långa färden? Är det läskigt? 1, 2, och hej! Jag vågar inte! Det är bara en liten bit, ja. Men nej, det är inte mer! Nej, du behöver inte något vi lyckas. Nej, men du lyckas, jag kan hämta dig. Okej, hej då! Ja, perfekt! Du får hoppa av, Rasmus. Snowflakes fall on me, evergreens and they cover all the streets. Sing along as we run through all of... Går det bra, Rasmus? Tre förskräckliga år senare. Det är ganska högt här, Rasmus. Ska du hoppa ner eller? Nej, jag tänker inte hoppa ner. Nej. Eller får du bo där då? Dra, Rasmus, hej! Jag skickar lite rutten lök till dig varje jul. Okej. Okay. Hejdå. Hejdå. Nu sticker. Herre. Ska jag dra iväg dig? Vad säger du, Lukas? Har du kommentarer på vad som händer just nu? Kan Rasmus, kan du dra mig där borta? Gå dit bort. Och dra mig. Så, nu är du framme. Natt.